Det är bara en snöfox. Det är inte vad jag vill ha. Det är bara en till snöräv. Vilken terräng det var här. Normala rävar. Alltså ännu mer snörävar. Snörävar, kaniner, snörävar, kaniner. Ännu mer snö... Åh, där! Hej på dig! Oh my god, du är fin. Så det här är en snövariant. Den som är typ den mest raraste varianten. Och den spannar bara i groove-biomer tydligen. Så frågan är om jag kan ta med... Om min lightning är så sönder. Hur är det att jag kommer med mig extra...